Det ska fortsätta handla om bilar faktiskt. Mm. För i sina två tidigare filmer då har han fört kampen mot bananjätten Dole. Nu ger han sig på en möjligen ännu mäktigare fiende, nämligen bilindustrin. Dokumentärfilmaren Fredrik Hjertens nya film heter Bikes vs. Cars och handlar om just detta, cyklar mot bilar. I don't hate bike riders as such. I even know some. I have friends who are bike riders and they're kind of nice people. In Copenhagen, we have an estimate of 40% of all citizens commuting to and from work on bikes. They even want to increase the numbers so they can get more people to ride the bikes. We have a saying here in Denmark, if you give Satan a finger, he'll take your own hand, right? They gave them a finger, their own bike lanes, their own traffic signals, and they even gave them a green wave, as they call it. So if you go 20 kilometers an hour, you can just go by green light, by green light, by green light. When you pamper them like that, they just feel like kind of they can walk on the water or something like that. Ja, det är ju inte ofta man hör cyklister omnämnas som själva djävulen. Välkommen hit, Fredrik Hjerten. Hur ser slaget mellan bilar och cyklar ut? Alltså, det är väl inte... Det är ju inte egentligen slag mellan bilar och cyklar. Det är kanske slag mellan två olika sätt att bygga städer på. Där samhällsplaneringen på något sätt har liksom kapats av bilen. Och därmed också tagit över liksom hela hur våra samhällen ser ut. Som har blivit helt utsträckta och folk sitter fast i bilköer varje dag. Men runt omkring i världen nu så bryter ju städerna samman. Alltså, ytan har tagit slut i städerna och ingen kommer någonstans. Så det är inte ett slag mellan bilar och cyklar, det kanske mer snarare mellan bilar som tar varandras plats. Mm. Vilka städer har du tittat på? För att du har ju följt några städer. Ja, jag filmat det i Los Angeles där själva den här bilmodellen har liksom skapats. Och där förstår man när man ser filmen att det inte är en helt naturlig utveckling. Vad beror det på då? Ja, dels är det ju att bilindustrin väldigt tidigt liksom gick in och dels köpte man ju upp kollektivtrafiken. Los Angeles hade världens bästa kollektivtrafik fram till andra världskriget. Och nu har man den sämsta. Mm. Så det är liksom en ganska aggressiv... take over helt enkelt. Så filmar jag i Sao Paulo, Brasilien, som ett exempel på en av de här länderna där ekonomin växer och medelklassen växer, vilket ju är häftigt. Men där bilförsäljningen ökar dramatiskt och det har aldrig sålt så mycket bilar på planeten som just nu. Mm. Vilket kanske inte man tänker på från ett svenskt perspektiv, att antalet bilar på jordklotet kommer att fördubblas de närmaste åren. Mm. Jag tycker det är lite otäckt. Vi ska titta på ett klipp till från din film. The issue of the cars is the space that they take. The other day I was in a small city that is increasing by 100,000 cars. Well, 100,000 cars parked, they need 10 meters each. So that's 1 million meters. That they are going to need to build 1,000 kilometers of paved road just to have those cars parked. Is that the best way to use our space? Of the total built space in the city of São Paulo was built to house the cars and not the people. Cars are taking over not only public spaces, they are taking over also private spaces. Ja, det här var ju svindlande att se. Ja. Men det här fattar ju alla, så här kan vi inte fortsätta. Nej, men tänk om någon har för 100 år sedan gått till val och sagt, nu ska vi asfaltera hela våra städer och så ska vi fylla dem. 70% i Los Angeles är ytan som går till bilen, i Sao Paulo är det 60%. Stockholm kanske det, jag vet inte, men kanske 50% av all bebyggd yta i Stockholm går till bilstruktur.
Det är inte det lite konstigt? Men vad är det som gör att människor väljer ändå bilen när man vet att det är någon slags natursjälvmord och man vet att det är ju liksom inte bra för miljön och det finns ju inga platser precis som vi gör det. Vad är det som, är vi för att vi människor är lata? Eller? Nej, jag tror inte det är så. Jag tror de flesta människor vill göra gott och göra bra. Utan jag tror att människor har blivit bilberoende på grund av en samhällsplanering där liksom planerarna har tappat kontrollen. Och då menar jag, det är det jag pekar ut, att det finns väldigt starka lobbykrafter som driver på mot en viss utveckling. Och här i Stockholm så, nu vill man ju bygga Förbifart Stockholm, världens längsta biltunnel. Projekt dyrare än Öresundsbron, men ingen kollektivtrafiknytta. Så man bygger vidare mot en sån här ganska sorglig bilpolitik som ju kommer att låsa fast den här regionen för kanske 50, 60, 70 år till i det här pendlarlivet som inte kommer att fungera. Och det vet man också, bygger man nya vägar så alstrar det i sin tur mer trafik. Och det är ju den utveckling man måste bryta. Så det är inte bilistens fel, utan det är faktiskt samhällsplaneringen som har havererat. Men jag kan tänka mig att om det satt någon från bilindustrin nu så skulle de säkert säga någonting annat än dig. Har du fått några påstötningar från de krafterna? Jag vet inte riktigt vad de skulle säga. Alltså för att det intressanta är ju faktiskt att alla vet att städerna bryter samman. Det är liksom ingenting nytt. Va? Däremot, och det är också det att den här lösningen att bygga nya vägar funkar inte längre. Så att jag tror bilindustrin är också medvetna, men bilindustrin... De kan ingenting annat än att försöka sälja mer bilar. I Sverige så har man ju, så säljer man ju då inte så mycket mer bilar, men man säljer mycket större bilar. De har aldrig sålt så mycket stora bilar som just nu i Sverige. Alltså de här stora SUV-slattanbilarna. Va? Alltså detta är liksom också en tid när vi borde tänka på... Alltså det är ju en global kris. Va? Vi pratar om klimatet, jordens resurser. Alltså det är liksom någonting som vi alla borde ha väldigt högt upp i vårt huvud. Men Fredrik, det här är ju liksom världens sämst bevarade hemlighet på något sätt. Att vi kan inte fortsätta leva som vi gör. Ja. Varför är det så svårt för oss att agera på det? Men jag tror att de här krafterna som vill bevara status quo, de som ändå ska rädda liksom jobben på Volvo, de ska rulla på, de kan ingenting annat än bara liksom repetera det de har gjort innan. De kan inte tänka nytt. De kan försöka göra lite mer, lite grönare bil och sådär. Men i grunden så gör man bara en större bil. Det är inte de vanliga människornas fel, utan det är liksom... Politikerna måste ta makten över trafiken och städernas utveckling. Mm. Är det som är den naturliga reaktionen du vill ha när folk tittar på filmen? Ja, men jag tycker att göra miljöfilm kan ibland vara ganska deprimerande, för att det är, precis som vi pratar om, en ganska skrämmande utveckling. Men det häftiga med just cykeln är att alla människor som hoppar på en cykel och lämnar sin bil en dag i veckan eller två dagar i veckan kan göra en egen klimateffekt. Men när Obama var i Stockholm så blev luften 30% bättre. För man stängde av trafiken och flyget. Alltså, alla som hoppar på en cykel idag kan göra en egen klimateffekt. Det finns inom räckhåll att göra någonting positivt. Ja, och du kan ha kvar din bil. Och du kan, alltså jag gillar också att köra bil. Men du kan bara cykla lite oftare. Hälften av alla resor i Sverige är under 5 kilometer. Det cyklar du på 20 minuter. Kör du eller cyklar du hit? Ja, nu åkte jag ju taxi hit och jag hade gärna cyklat. Men, men redan morgontrafiken här i Stockholm visar ju på att det inte fungerar. Du Fredrik, i dina två tidigare filmer så tog du upp kampen med bananjätten Dole. Nu är det bilindustrin. Har du lagt in alla dina advokater på kortnummer nu, eller? Så här är det. Bananfilmerna, jag väntar mig inte... Alltså, jag tyckte inte de var speciellt kontroversiella. Alla vet väl att de som producerar vår frukt behandlas illa. Alltså, det vet vi ju innerst inne. Jag tror inte... Det här är inte så kontroversiellt heller. Före någon bestämmer sig för att det är kontroversiellt. Mm. Och det är ju upp till bilindustrin. Men jag har min amerikanska advokat har sett filmen och godkänt allting. Och han blev efter vår dramatik också utsedd till USAs bästa medieadvokat. Han är med. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Bikes vs. Car heter filmen och Fredrik Hjertén har gjort den alltså. Och premiären är ju på fredag. Nu är klockan 8 och det är dags för Rapport.